Välkomna som sagt, jag heter Lennart Weiss. Jag ska ta och vara lite ciceron under den här debatten som ska äga rum om en liten stund. Just nu så sitter de och laddar här någonstans, Attefall och Palm. Där sitter, ja, de ser ganska avspända ut om jag ska säga det. De sitter bredvid varandra också, det är lovande. Vi ska göra på det här sättet att jag och Ted Lindqvist som är vd för analysföretaget Evidens ska göra ett litet intro först. För det här blocket ligger mitt emellan två seminarier som vi har kring bostadsfrågan den här förmiddagen och en bit in på eftermiddagen. Vi har precis avverkat ett seminarium som handlade om bostäder och deras finansiering som hade den lite retoriska frågan, vem ska egentligen finansiera bostäderna om inte staten längre vill och hushållen får allt större problem att få sin finansiering ordnad. Mycket intressant seminarium som jag inte ska referera för då tar det alldeles för lång tid. Utan det vi ska göra nu det är alltså att göra ett litet intro, men låt mig bara kort säga nu då i detta Almedalen som egentligen drog igång på allvar idag, i vart fall vad gäller seminarierna. Nu blir ni fullständigt överrösta av rapporter av olika slag och naturligtvis har Veidekke bidragit till skörden. Men den här första reklaminslaget tycker jag kan göra därför att vi har ju två av de dragande plåstren på första raden. Ni som har DN fick den här igår. Och ni som möjligen inte har DN kan fånga upp den. Jag tycker att det blev en riktigt bra och beskrivande bilaga av bostadsdebatten som den ser ut just nu. Ni som möjligen missade den här debattboken som kom för 7-8 månader sedan har chansen att skaffa den nu. Det är de sista exemplaren som faktiskt går. Det är väldigt kul att konstatera att en debattbok om boendet säljer slut på förlaget, men så är alltså fallet. Det var Veidekke som ihop med Sabo och KTH som gav ut den här. Och för att inte vara sämre än någon annan så har vi idag presenterat en egen liten rapport om bostadsfrågan som heter Den norska modellen, bostadsägarlandet. Den rapporten kommer vi att redogöra för lite närmare i passet som börjar klockan 12. Då också de här privatfinansierade kommissionerna, Claes Eklund-kommissionen, om jag kallar den för det, Olle Westberg-kommissionen. Nu blir de lite sura där, men jag kallar dem för det just nu. Ja, det är rätt. Okej, det var ni som tänkte. Det är klart att det var ni som tänkte. Eklund och Westberg-kommissionen kommer att föredra sina förslag i efterhand. Så den här samtalet ligger mitt emellan. Och låt oss kasta oss direkt in i bostadsfrågan. Och då påstår jag följande. Att den bostadsdebatten som vi har idag lite förs i perspektiv före och efter. Det vill säga det före, med det menar jag det som skedde före 1991, den långa perioden från kriget fram till 1991, början på 90-talet, när bostäderna i grunden var en samhällelig angelägenhet. Staten svarade för finansieringen, allmännyttan var motorn i bostadsbyggandet och svensk byggnorm så att säga styrde inriktningen. Sen har vi efter det haft en avveckling av bostadspolitiken och i praktiken överlåtit bostäderna till marknaden. Ted, lite kort om detta före och efter. Om vi ska beskriva det som det system vi hade före 91 respektive konsekvensen av den förändring som skedde efter 91, vad säger du då? Ja, för de då som inte liksom riktigt kommer ihåg hur det var, så var det ju faktiskt så då före 91 så kunde man lite förenklat låna i princip allt kapital till bostäder. Man fick låna 100%. Staten såg till så att säga att institutioner köpte bostadsobligationer och det ledde ju till att den som investerade i ett bostadsprojekt, oavsett egentligen om ett borättsprojekt eller ett hyresrättsprojekt, fick full finansiering. Och det betydde att man inte behövde från början stoppa in något eget kapital. Och det gjorde ju så att man inte tog betalt för risken kan man säga. Och när man sen bytte system, det stora som hände då, som man, jag tycker ibland att man missar i debatten, det var ju att då krävde man så att aktörerna skulle sätta in ett eget kapital. Och i runda slängar är det väl i genomsnitt 30% som en bra tumregel. Och det som då hände, det var ju det att när man då ska bygga hyresrätter, då är det ju någon som ska investera det här kapitalet och vill fundera på, är det här en bra affär jämfört med alla andra möjliga investeringsalternativ man har som investerare eller kapitalist, om jag uttrycker mig så. Mm. Och det betyder ju att helt plötsligt så skulle man sätta ett marknadsmässigt avkastningskrav på de här 30%. Om man då jämför det med bostadsrättsinvesteringen eller investeringen i småhus, äganderätter, då är det ju så att då sätter ju hushållen in de där 30%, och hushållen så att säga laborerar ju inte med så att säga avkastningskrav på det sättet, utan man bor ju liksom upp sin avkastning. Och där tror jag att det tror jag är en grundförklaring till att då hyresrätten inte har klarat att hålla sin marknadsandel, utan att de ägda boendeformerna då numera står för en allt större del av det, eller för en stor del av det som byggs. Det handlar helt enkelt om att boendeutgiften då blir lite mindre i bostadsrätten och lite högre i hyresrätten.
allt annat lika, så att säga. Och sen finns det en missuppfattning om också att det var själva räntebidraget liksom som var själva subventionen. Men då ska man ju komma ihåg, alltså på 80-talet hade vi ju 10-15% inflation, så den egentliga subventionen var ju inte skillnaden mellan så att säga, den här garanterade räntan och marknadsräntan som själva räntesubventionen täckte, utan det var ju skillnaden mellan ett egentligt avkastningskrav på eget kapital och den garanterade räntan. Och det är klart, när vi hade 10-15% inflation var ju den subventionen kanske 80-90% av själva kostnaden för eget kapital. Mm. Och det där gjorde att hyresrätten fick mycket stryk, så att säga, när man tog bort det. Det gynnades å andra sidan kanske oproportionerligt mycket då, så att säga. Men det hände, och det är en viktig förklaring till att vi inte har byggt hyresrätter. Sen finns det andra förklaringar som fler kommer debattera här som handlar om andra saker. Men det där ska man ha klart för sig, att finansieringen av bostäder är oerhört viktig för vad som kommer att kunna byggas på marknadsvillkor. Och medvetet måste man väl ändå säga, så valde alltså politiken att överlåta ansvaret till marknaden. Ja. Det var vad som skedde. Om vi då försöker fortsätta den här moderna bostadspolitiska historiken lite, så kan man väl säga att det här rullade på ganska väl. Men sen före val 2006, kanske åren innan det, så fick vi en allt häftigare debatt om fastighetsskatten. Mm. Som sen ledde till ett par förändringar som bör kommenteras. Mm. Ja, alltså då när vi har så att säga, ett byggande på marknadsvillkor, jag tror ingen vill gå tillbaka till det gamla systemet. Det visade sig vara väldigt dyrt, uppstod stora förluster och man byggde på fel ställen och sådär. Men det som hände då när man sänkte fastighetsskatten, det är ju ett kommunicerande kärl mellan fastighetsskatt och bostadspriser. Det är klart, då eldar man på prisutvecklingen lite grann. Men det som framförallt hände var ju att man finansierade det då med högre transaktionsskatter, alltså reavinstskatt. Och då har vi fått en effekt som innebär att rörligheten minskade, för att det blir ganska dyrt, uppfattar många hushåll, att flytta helt enkelt. Och då får vi ett ineffektivt utnyttjande av kanske stora bostäder som äldre par i och så, som kanske av olika skäl borde sälja det där huset och köpa en bostadsrätt eller flytta in i en hyresrätt istället. Och då sitter de kvar och då faller rörligheten och då bromsar vi så att säga hela systemet. Och där har vi en del av debatten som handlar om det som brukar rubriceras hur vi ska använda beståndet effektivare. Mm. Den andra delen handlar om hyressättningssystemet. Ja. Och om vi ska göra en kort kommentar om det, hur fungerar det inom den ram som vi fick när den gamla tidigare politiken avvecklades? Ja, man kan väl säga det att hyresrätten då har lite tuffare konkurrens när det gäller nyproduktionen av de här skälen jag nämnde. Boendeutgiften blir hög i nyproducerade hyresrätter. Det håller nere volymen lite grann, och framförallt så blir det ju en stor tröskel för sådana som ska in på marknaden. Det är svårt helt enkelt för unga exempelvis att efterfråga nyproduktion i hyresrätten, och bostadsrätten har man svårt för att man får inte finansiering. Så hyressättningssystemet gör ju att rörligheten är låg då, i framförallt kanske i Stockholm, men även i de andra storstadsregionerna. Så att där har vi ett bekymmer. Och det är under häftig debatt, och det kommer vi att återkomma till. Låt oss fortsätta lite med de kommunala bostadsföretagen. 2010 fick vi allbolagen. Vad innebär den? Man kan väl säga i korthet innebär fler saker, men framförallt som jag uppfattat det, så handlar det om att anpassa svensk lagstiftning till EU eller EG-rättens konkurrensregler. Och det betyder ju att ett allmännyttigt bostadsföretag måste göra en kalkyl som vilken långsiktig investerare som helst, vilket då innebär att man måste fundera över hur högt ska avkastningskravet bland annat vara på eget kapital. Och då är man liksom tillbaka i den här problematiken som jag beskrev tidigare. Och däremot så är det ju väldigt svårt att svara på vad är ett marknadsmässigt avkastningskrav. Och de av er som var här tidigare, det beror mycket på vilken aktör man har och vad man betalar för sina pengar och så. Så den är svår att svara på. Men allt annat lika tror jag man ändå kan tolka den som att det är få aktörer idag som anser sig kunna bygga nya hyresrätter med låga avkastningskrav, om jag uttrycker mig så. Och det gör ju att det är svårt att locka, så att säga, entreprenörer och nytt kapital till just den sektorn. Ja, i princip är det inte tillåtet att med ett lägre avkastningskrav subventionera byggandet och Så kan man uttrycka det. Om vi då fortsätter med vad som har hänt därefter. Samma år på hösten så får vi bolånetaket som är följd av debatten om hushållens skulder. Vilka konsekvenser har det fått, menar du? Ja, eftersom då bostadsmarknaden drivs av efterfrågan från hushållen, så är det klart att det gör ju egenkapitalet dyrare då för ett förvärv av småhus och bostadsrätter. Och det man direkt kunde se, eller ganska snart kunde se, det var egentligen två saker. Dels ökade ju konkurrensen om små bostäder. För att om jag inte kan laborera med procenten, så att säga, då får jag laborera med kvadratmetern.
Och frågan är så att säga, vad som då hände med de som hade svårt att ta sig in. Nu var det inte det som var syftet med bolånetaket. Det var ju snarare liksom att se till att inte alla kunde ta sig in, i alla fall inte med de villkor som rådde tidigare då. Och sen ser vi att även faktiskt prisutvecklingen på lite större bostäder har varit mycket långsammare. Därför att själva 15% av ett stort kapital är ändå ett stort belopp. Så att det har också bromsat marknaden, kan man säga. Så har man ett marknadsbaserat byggande och inför kreditrestriktioner, som gör det där ett uttryck för hushållen, då får man ett lägre byggande än vad man hade tidigare. Och sen är det en annan debatt, så att säga, hur motiverat det var ur ett finansiellt stabilitetsperspektiv, men det leder lite långt kanske att diskutera. Men för de unga har det i vart fall inneburit att trösklarna har blivit högre. Ja. Om vi nu glider så sagt att ligga in på den debatt som vi strax ska ha här. Här sitter Stefan Attefall, jovialisk som person, men i övrigt synnerligen energisk. Mm. Vad skulle du säga nu om du får chansen att recensera hans bidrag till bostadsdebatten och bostadsmarknaden i Sverige? Det är ju otroligt viktigt att vi har planprocesser och överblickbara risker och att vi kan så att säga gå från ord till handling när det gäller att bygga bostäder. Därför så tycker jag att det är väldigt bra att man förenklar planprocesserna och att man ser över det regelverket. Samtidigt är det ju så, och det är väldigt bra att man gör det, samtidigt är det ju så, och det är möjligt att jag är inte fullt påläst just på planprocesshistorien, men i min värld så är det nog så att planprocessen i sig har ju inte ändrat så mycket från de åren vi byggde 40, 50, 60 000 bostäder per år tills det föll som en sten, så att säga. Det är i stort sett samma lagstiftning. Däremot så spelar den ju mycket större roll, därför att bostadsefterfrågan riktas ju nu mot mycket mer centrala och knepiga ställen att agera på. Och därmed finns ju ett behov att göra det lättare, för att annars blir det ju svårt. Så att jag tycker att det är väldigt bra. Men jag tror inte att det är så att säga den enda lösningen som vi måste jobba med, utan jag tror att man måste mycket mer fundera igenom hur hänger finansieringen ihop med beskattningen ihop med planprocessen. Se en sån helhet, det efterlyser jag från politiken. Okej, vilket då leder till egentligen den avslutande frågan här. Vilka skulle du säga är de centrala bostadspolitiska frågorna idag? Ja, det finns ju många. Skattefrågorna är ju en sån fråga, men jag tror, i mitt huvud så ramlar det ner väldigt mycket till det här som handlar om storstädernas möjlighet att fortsätta att växa. Det är viktigt för Sverige, och jag tror att den här tilltagande outsiderproblematiken som vi ser, där trösklarna för unga har blivit högre, det är svårare att ta sig in, där måste man börja, tror jag. Och då leder det vidare både i någon slags finansieringsled, i hyressättningsledet och kanske till producentledet också. Och jag tror att den frågan är liksom grundläggande. Vi ser ju hur mycket svårare det har blivit att etablera sig på bostadsmarknaden. Det skapar en massa andra problem. Förutom vad ska vi säga, att det är trist för det enskilda hushållet, så är det också ett samhällsbekymmer. Okej. Bra, då tackar vi för det. Då har vi fått en liten inramning av den här diskussionen. Och så hälsar jag Stefan Attefall välkommen upp på scenen.